Vi ska nu ta och göra några inställningar i OpenOffice. Och OpenOffice ligger ju i programmappen. Och jag tar mig då den här vägen. Finder och program. Och OpenOffice ligger här under O. Jag börjar med att dra ner den i docken. Och så startar jag. När man startar första gången så får man fylla i lite här. Jag använder sån här test elev. Adam test. Vi låter det vara ibokat där. Ta nästa. Här vill jag inte registrera mig. Och slutför. Får bara jobba lite. Så ja, bra. Går du upp här under OpenOffice och så ska jag välja inställningar som vi har där. Och så går vi ner här under den här pilen eller vid den här pilen och klickar och så väljer jag allmänt. Här ser ni att det är 15 minuter som är standard. Jag tar väck det och så skriver jag 2. Det innebär att när det har gått 2 minuter så sparar den det jag har suttit och skrivit i det dokumentet som jag arbetade i. Och jag tycker att 2 minuter är rätt så lagom tid att få sparat. Vi ska nu ändra i hur den sparar de här filerna, vilket format den sparar i. Vi ska spara i dockformat så att både folk som har PC eller som har Mac kan läsa de här filerna som man skickar. Här har något textdokument. Så ska den spara som jag sa i doc. Och det ligger ett steg uppåt om jag tar piltangenten uppåt. Så Microsoft Word 97-2000 XP. Så ska det heta. Så går jag bort hit och så väljer jag kalkyl. Och där markerar jag och går 2 steg uppåt med piltangenten. Och då ska den heta Microsoft Excel 97-2000 XP. Inte mall, utan den var det. Så tar jag också och gör likadant i presentation. Den ligger också 2 steg upp. Och då är det då Microsoft PowerPoint XP som den ska heta. Så. Och det är en inställning som är gjort nu en gång för alla. Då kommer OpenOffice att spara i format så att både PC-användare och Mac-användare kan läsa de filerna. Jag tar och okejar här. Och då är den biten klar. Ta då och stäng programmet. Och så ska vi ta och öppna det en gång till. Och så ska vi kolla en annan sak. Vi vill då inte medverka, nej. Öppnar vi textdokument. Då ska vi ta och kolla så att synonymordlistan är aktiv. Så jag tar och skriver tös. Det blev inte så. Nu blir det tös. Så går jag upp i verktyg och språk och synonymordlista. Kan välja flickbarn. Då så är det aktivt. Det var bara det. Då är det klart här. Kan vi stänga. Så.